Och nu väntar general Svedlund och direktör Dymling på demonstrationen. Från början kan man konstatera att den lilla vagnen har mycket goda vägegenskaper och är ettrig och hårdför värre. Volkswagen tillverkas i Wolfsburg i brittiska zonen och tillverkningstakten har nu kommit upp till 145 vagnar per dag, vilket är beundransvärt när man tänker på hur illa åtgången den tyska industrin blev under kriget.